Ja, då är det dags för årets sista Friday Live, Christmas Friday Live. Och vi börjar först med att säga grattis till Monica Lindberg. Monica, du svarade rätt på frågan. Frågan var alltså, när invigdes alltså alla 18 hål på Hulta? Och här faktiskt har jag planschen, eller annonsen, från den 9 maj 1981. Och det var då vi invigde alltså alla 18 hål på Hulta Bollebygd Golf Club. Och det här är faktiskt från Annonsmarknad, den lokala tidningen som finns här i Bollebygds kommun. Så Monica, du vinner alltså en golfhäftet här. Och om du gör bara så här, skicka till mig din adress så skickar jag det här golfhäftet till dig. Ja, grattis Monica. Nu ska ni hänga med i filmen för nu ska vi presentera de nya medlemsavgifterna för 2023. Ja, nu finns alla medlemsformer alltså för nästa år ute på klubbens hemsida www.hultagk.se. Om du blir fullvärdig medlem på Hulta nästa år, det kostar alltså 7250 kronor. Du får spela på en riktigt bra layout under barnskötselledning av GML Sport. Du har alltså fritt spel på Åsensholm Golf Club, Sigsjön Golf Club och World of Golf Korthållsbanan, Närspelsområden samt du får ett driving range kort laddat med 600 kronor där. Du har alltså 100 kronor rabatt att lämna till dina gäster här på Hulta. Du får också rabatt på Lamberte inomhus golf för att slipa svingen inför säsongen. Du har tillgång till alltså en träningsverksamhet och en tävlingsverksamhet med stor variation. Du har obegränsad tillgång till starttider i förväg. Gäster, de får alltså boka som starttid tidigaste 10 dagar i förväg. Du som är medlem har obegränsad antal dagar i förväg. Vi erbjuder delbetalning upp till 6 månader. Inga extra avgifter som tillkommer. Du kontaktar kansliet och vi tillsammans delar upp din betalning. Så varför inte bli medlem på Hulta 2023? Kolla din hemsidan idag och kontakta mig. Varmt välkommen! Ja, då är det dags igen för inomhusgolf hos Landvetter Inomhusgolf. De ska ha kört alltså en mellandagars scramble-tävling, 2-mannalag. Du anmäler er direkt till info@landvetterinomhusgolf.se och då tävlar du där och det finns ett riktigt fint prisbord. Så som jag sa tidigare i filmerna, det är aldrig slut på tävlingssäsong. Då är det bara att vara med på Landvetter Inomhusgolfs scramble-tävling i mellandagarna den 28-29 december. Som sagt, man kan träna golf inomhus och förbereda för säsongen. Ja, det var dags för årets sista veckans tips. Och nu gör vi en riktigt, riktigt enkel för er som återigen inte kostar någon pengar. Och det är alltså en badhandduk som jag har rullat ihop här som en sorts korv som jag lagt ner på marken. Och en golfklubb som jag förstås har med mig här. Och det här är en balance drill. Och vi går inte in på djupa detaljer. Det bara handlar om att hålla balansen alltså. Och när vi ställer upp till golfslag, då är det alltid rekommenderat i hållningsposition att vi har tinden så det känns att det är på trampdinor, inte på tårna och absolut inte tillbaks på klackarna. Så på trampdinor. Sedan därefter, det handlar bara om att svinga klubban tillbaka dit, upp på toppen på svingen och känner att du håller balansen på handduken. Svinga ner och in i bollen. Nej, om du tappar balansen, det är förmodligen så att du förflyttar balanspunkten. Till exempel i transition, alltså från top to bottom, då kan det finnas en tendens att kasta. Och det blir väldigt tydligt när du står på handduken att du hamnar för mycket fram på tårna. Motsatt effekten, om vi svingar upp på toppen och transition är för mycket bakom dig, då ramlar du baklänges alltså tillbaks på klackarna. Så nice and simple, get yourself on top of a towel och från där försök bara hålla balansen när du svingar upp och när du svingar tillbaka emot golfballen. Simple, billigt och enkelt. Vi ses 2023 med mera veckans tips. Ja, slutet på denna veckans Friday Live och här vill jag rikta en riktigt stor tack till alla medlemmar och gäster som har varit här på Hulta under den här gångande säsong.
Och såklart önskar jag er en fantastiskt trevlig Merry Christmas and a Happy New Year. Och jag hoppas vi ses snart på de gröna fina fairways och greener 2023. Och ni som har orkat att vara kvar i slutet på filmen här, då släpper vi ett golfhäftigt till som pris tycker jag. Frågan är så här enkelt, vad är det lägsta bruttoscore jag har haft alltså på Hulta Bollebygd Golf Club? Och ni som har orkat att titta på slutet på filmen här, då får ni chans att vinna alltså en golfhäftet. Svara i flödet här i Facebooken och jag kommer alltså släppa vem som har vunnit alltså när jag återkommer i början av januari 2023. Som sagt, ha det riktigt gott, var försiktig där ute och vi ses 2023.